Två unga kvinnor och en medelålders man dog i den frontalkrock som inträffade utanför Sunne i morse. På plats vid själva olycksplatsen har vi vår reporter Anna Sjögren. Hur skulle du beskriva, hur ser det ut där du befinner dig just nu? Ja, vi står här i slänten, den här fruktansvärt tragiska dödsolyckan inträffade i morse. Och det man kan säga är att det har börjat växa upp en minnesplats här där bilarna frontalkrockade och flög av vägen ner i den här slänten där vi står. Det är delar av bilarna kvar här i slänten och... Det man också tänker på är att det hela tiden kör förbi bilar i väldigt hög fart vid den här platsen. Polisen är färdig på platsen och även räddningstjänsten. Så nu är det alltså framförallt en minnesplats för de tre personer som då gick bort. Mm. Och redan tidigt så beskrev ju polisen det hela som en väldigt allvarlig olycka. Vet man hur den här olyckan gått till? Det man vet i nuläget är att det är en frontalkrock som har skett mellan de här två bilarna. Och det är en landsväg i 90, högsta godkända hastigheten är 90. Så att det har varit en frontalkrock i en hög hastighet och de här två bilarna har alltså åkt av vägen och voltat. Men exakt orsaken till olyckan har man inte kunnat slå fast än. Och polisen jobbar ju såklart vidare med att utreda det på olika sätt. Mm. Och som vi ser bakom det också, folk har samlats vid den här minnesplatsen som nu finns då. Du har ju också träffat en vän till en av de omkomna. Vi kan ju ta och lyssna på hur det lät. Mm. Och var väldigt omtänksam. Jag ville ställa upp i alla lägen och var alltid glad. Vad tänker du om det här som har hänt, den här otroligt tragiska dödsolyckan? Jag tycker det är overkligt att ifrån ena dagen var vi liv till andra dagen och försvinna ifrån oss. Man kan liksom inte riktigt förstå hur snabbt det kan gå. Varför ville du komma hit till platsen idag, här där det hände? Jag kände att det var viktigt. Jag tycker man ska sörja personer och visa respekt till att de har gått bort när det är så pass nära. Det här är ju en rätt så trafikerad väg. Har du tidigare varit orolig för att något ska hända här på vägen? Ja, jag tycker det är fruktansvärt att hastigheten är så hög. Att jag tycker de borde sänka ner hastigheten för att det är omkörningar och det är väldigt hög fart, så jag tycker det är fruktansvärt. Hur kommer du att minnas din vän nu? Jag kommer att minnas henne som en väldigt glad och positiv person. Och väldigt, vad ska man säga, lojal. Kommer jag att göra. Emilia där alltså, en vän till en av dem som omkom i morse. Anhöriga är ju underrättade också. Vad vet vi så här långt om de som omkommit? Det polisen har gått ut med är att de som dog då är en man i 50-årsåldern och två unga kvinnor, en kvinna i 20-årsåldern, en kvinna i 25-årsåldern. Vi vet också att de två kvinnorna färdades i samma bil och mannen då i den andra bilen. Och alla de omkomna ska också vara hemmahörande i Värmland. Och mer specifik än så vill polisen inte vara i nuläget då, med tanke på att det kan finnas flera, förutom de närmast anhöriga, som inte ska behöva få dödsbeskedet via då polisen eller medier, utan få veta det från anhöriga så att säga. Mm. Och polisen jobbar nu för att
få reda på mer kring vad som har hänt, prata med eventuella vittnen och sådär. Vad kommer mer att hända nu så att säga? Ja, polisen gjorde ju en teknisk undersökning här på plats redan under dagen och var klara här på eftermiddagen då man också kunde börja släppa på trafiken igen som ju var avstängd under en ganska lång tid. Och man går igenom, man har ju självklart gjort en teknisk undersökning för att ta reda på hur bilarna kan ha krockat. Också titta på data från bilen, olika sensorer i bilarna som skulle kunna ge mer svar på vad det är som har hänt. Och man försöker såklart också se om det finns vittnen som faktiskt har sett olyckan ske. För det skulle ju såklart vara till extremt stor hjälp i det här fallet. Vet man någonting om väderläget, hur det var i morse? För det är ju ändå en lång raksträcka där man ser andra bilar. Ja, precis. Det är en lång raksträcka och sikten är bra. Men så både räddningstjänsten och boende som vi har pratat med här i närheten av vägen säger att under morgonen så var det ganska blött på vägen och det var också disigt, vilket ju såklart kan ha gjort att sikten inte var så bra som den i normala fall är. Och att det skulle kunna vara en möjlig bidragande orsak. Vi fortsätter såklart att följa det här och se vad polisen kommer fram till också. Tack Anna Sjögren på plats vid den här minnesplatsen då, som har upprättats där själva olyckan inträffade. Två unga kvinnor i 20-25-årsåldern omkom alltså. De satt i den ena bilen och en man i 50-årsåldern omkom också som då satt i den andra bilen. Det här inträffade utanför Sunne i morse och alla de tre som är omkomna, de är bosatta, var bosatta i Värmland. Vi får se vad som händer med polisens fortsatta arbete på plats också. Vi säger på återseende så länge.